Vart var det jag tryckte här nu igen då? Erik, kommer du att hjälpa mig här? Du som är så teknisk. Nej, vad är det nu? Nu har den hängt sig så där. Position lost. Press rogue navigator to continue. Men vad är det jag ska pressa? Ola! Ola, kom! Titta, vad bra. Nej, men nu... Nu vill inte jag trycka på någonting mer. Alltså det, vi vet inte hur man gör. Nu väntar vi här tills det kommer någon hjälp till.